Vi har ju nu sedan i torsdags kväll studerat den här kristna reformationsrörelsen som Martin Luther inledde den 31 oktober 1517 och vad den kan betyda för oss idag. Vi har sett att reformationen skapade en frihet för de kristna att under Guds andes ledning själva läsa och förstå Guds ord i Bibeln. Och vi har sett att den friheten fick enorma konsekvenser, att Europa förändrades fullständigt. Det blev konsekvenser i politiken och för alltid så blev Europa någonting annat än vad det var tidigare. Men vi har också påvisat att många kristna kyrkor fastnade i det förflutna och vid en ofullbordad reformation. Man nöjde sig med det man hade uppnått. Och därför har jag föreslagit att om vi vill uppfyllas av Guds fullhet i sitt ord, sanningen som du refererade till Hans, så måste vi fortsätta att läsa och förstå Bibeln för att ta vara på dess välsignelser och därmed låta reformationsprocessen fortsätta. Det är en sammanfattning av vad vi har försökt att komma fram till under de här kvällarna. Ja, varför är det nu så? Varför är det så att vi behöver fortsätta reformationen? Ja, som jag har nämnt ett par gånger så måste kyrkan alltid reformeras. Det är ett gammalt, det står inte i Bibeln, men det är någonting som jag tror Bibeln är överens med. Att kyrkan alltid måste reformeras. Och det uttrycker övertygelsen att den organiserade gemenskapen av troende kristna alltid måste undersöka sig själv för att bevara det goda och det rätta i sin lära och praxis. Och inom mitt samfund, Adventistsamfundet, som representeras av Adventkyrkan här i Göteborg, så sa Ellen White, som är samfundets stora pionjär. Jag ska läsa två korta citat från henne. Och här kanske vi, jag kanske skulle ha lite kontakt med mina powerpoints också, de har vi gått förbi. Här har vi sammanfattningen av vad vi har sagt hittills. Och här har vi då den här Ecclesia semper reformanda est. Kyrkan måste alltid reformeras. Och Ellen White säger på ett ställe så här: hur länge man än må ha hävdat vissa uppfattningar, om de inte klart och tydligt stöds av det skrivna ordet, så bör de överges. Vi har mycket att lära oss och väldigt mycket att lära oss av med. Och sen säger hon: när Guds folk lever i bekvämlighet och är nöjda med de insikter de redan har, då vet vi att Gud inte kommer att välsigna dem. För det är hans vilja att de alltid ska färdas framåt för att ta emot den växande och hela tiden ökande ljuset som lyser för dem. Och det kunde ju sägas på olika sätt, men hon har uttryckt sig då på det här sättet. Att reformeras av bibelläsning är ju egentligen att få ett nytt liv. Man läser för att leva. Och så tycker jag det är, inte bara med Bibeln, men det är all litteratur som jag läser, det är för mitt liv. Om det inte gällde livet, så varför skulle jag bry mig om att sitta och stava mig igenom de här olika texterna? Men när det gäller Bibeln så blir det ett speciellt liv som jag är ute efter. Jesus säger till de judiska ledarna enligt Johannes 5:39: ni forskar i skrifterna därför att ni tror att de kan ge er evigt liv. Så också de judiska ledarna forskade i skriften för livets skull. Just dessa vittnar om mig, men ni vill inte komma till mig för att få liv. Jag är vägen, sanningen och livet. Och därför så är bibelläsningen en fråga om att möta Kristus och att få en erfarenhet med honom. Kyrkan reformeras och vi reformeras genom vår läsning och förståelse av Bibeln som vittnar om Jesus som vägen, sanningen och livet. Men vi har ställt en fråga här de här kvällarna som jag inte har besvarat. Och den är inte så lätt att besvara. Och det är den här frågan: hur kan vi bedöma vad som är viktigt att ta vara på i Bibeln?
Eller hur? Visst är det en intressant fråga. Om någon kunde svara på det enkelt så skulle det vara värt mycket. Bibeln predika. Ja, det är, centrum är ju Kristus. Absolut. Men hittar du korset på varje sida? Jag tror det. Jag tror att på varje sida i Bibeln, i varje vers, så kan jag finna en anknytning till Kristus och till korset. Men inte alla ser det, och det, därför så krävs att vi tränar upp vår förmåga att läsa med ögonen öppna just för korset. Bibeln innehåller ju mängder av historiska detaljer som hör till en förgången tid och som inte alls behöver tas tillvara i det kristna troslivet, som vi alltså kan läsa som historia och sen lägga åt sidan. Finns det någon regel som hjälper oss att avgöra vad vi bör ta vara på i Guds ord? Och då nämnde vi igår att texten i 2 Timoteus 3, vers 15-17 är en god hjälp. Den ger faktiskt ett uppslag till en regel. Att de heliga skrifterna förmår ge dig den kunskap du behöver för att bli räddad genom tron på Jesus Kristus. Där har vi det. Det är själva centrum i vår bibelläsning. Men det står också att varje bok i skriften är inspirerad av Gud och till nytta när man undervisar, vederlägger, vägleder och fostrar till ett rättfärdigt liv, så att den som tillhör Gud blir fri från sina brister och rustad för alla slags goda gärningar. Bibeln bör alltså läsas för att förstå frälsningen i Kristus, i tro, som en bok som ger all den kunskap vi behöver för att bli räddade. Den är tillräcklig, och det behövs egentligen inga andra skrifter än Bibeln. Man läser alltså i första hand för att förstå frälsningen, hur Kristus leder mig tillbaka till Gud så att jag tillhör honom. Och i andra hand läser man för att kunna leva ett rättfärdigt liv, befrias från sina brister och utföra alla slags goda gärningar. Hur läser vi då och förstår Bibeln? Det är ju uppenbart att alla de som läser Bibeln inte kommer fram till samma slutsatser. Har ni tänkt på det? Jag har tänkt på det ganska mycket. Och därför skulle jag vilja ge några praktiska tips och råd ikväll. Som du får gärna ställa frågor om det. Du kanske har ytterligare saker som du har upplevt själv. Men för mig är det viktigt att man tänker på vilken bibelöversättning man har. Bibeln är ju skriven på hebreiska, en smula arameiska och koine grekiska. Det var den grekiska som talades i hellenistiska Grekland och Rom och vid den tid när kristendomen började under Jesu liv. Och på grund av det så måste Bibeln för de flesta av oss översättas. Och det sker ofta av någon annan. Någon annan har översatt Bibeln och vi får ta del av den översättningen. Det är inget att göra åt, det bara är så. Luther och reformationen innebar en nydaning på det här området. Under påvedömet förekom Bibeln endast på latin. Så vi kan tacka Luther för att vi inte behöver läsa latin allihopa för att kunna nå Guds ord, utan vi kan faktiskt få den på folkspråket. Och det var endast de lärde som kunde läsa och förstå den. Munkar vanligtvis. Den stora massan av människor var hänvisade till vad prästen och hans kollegor sa om Bibeln, och de kunde titta på de målade bilder och skulpturer som fanns i medeltidskyrkorna, som kallades för Biblia Pauperum, eller de fattigas bibel. Men Luther bröt helt med detta synsätt. Han översatte Bibeln till tyska 1534. Redan 1522 hade han översatt Nya testamentet, och de säger att det gick på 3 månader. Det är inte dåligt gjort. Och det var en bra översättning också. Det följdes sen i Sverige av Gustav Vasas bibel 1541, som är den första svenska bibeln som vi har. Nya testamentet kom redan på svenska 1526. Och så kunde folk i frihet läsa Bibeln och ta vara på Guds ord. Så bibelöversättningarna är viktiga i reformationens historia och kristenhetens historia.
Nu är det ju så här, jag har arbetat i 5 år i den svenska bibelkommissionen som upprättades 1969 genom ett beslut i riksdagen. Och 1975 började man översätta Gamla testamentet. Nya testamentet hade man redan arbetat på i några år. Och då blev jag anställd som assistent inom bibelkommissionens gammaltestamentliga enhet. För att mitt fack inom teologin är hebreiska och Gamla testamentet. Och det var en väldigt fin tid. Jag lärde känna väldigt många både framstående och duktiga människor. Så när jag hörde deras resonemang och hur de uttalade sig och uttryckte sig så tog jag intryck av det. Det har påverkat mig en hel del, kan jag säga. Men jag delade inte alltid deras uppfattning. Och det är ju bara är på det sättet. Det var någon som sa, det var faktiskt Birger Olsson som var en av de ledande i kommissionen då, som sa att han var glad att jag blev anställd därför att jag var en av de få som hade en kristen tro. Och det tyckte han var värdefullt vid översättningen av Bibeln. Det var inte alla andra som hade det. Han själv hade det. Och det var flera andra som hade det. Och kristna, både präster och andra, var med bland de som var referenter och kommenterade översättningarna. Det var ett 40-tal personer som varje gång en bok hade översatts fick den och skulle ge kommentarer till den. Så det var ett väldigt omfattande arbete. Och ni vet att det blev så småningom Bibel 2000 av det. Men låt oss säga så här, att alla bibelöversättningar, ingen bibelöversättning återger perfekt vad originaltexten säger. Det kanske vi ska låta sjunka in. Ingen bibelöversättning återger perfekt vad originalet säger, utan en översättning är en översättning. Det är en tolkning och på bästa sätt försöker man finna ett ord som speglar det viktigaste i originalet och så går man vidare med det. Men det fattas ibland saker som måste kompletteras med kommentarer och med förklaringar. Okej? Okay? Fråga? Ja, tack. Gjorde du så att alla biblar var på latin eller så? Men i den så är man österromerska ortodoxa. Jag vet inte, var det grekiska där? Ja. Ja. Är det bättre? För det är ju ändå alla nya testamentet närmare, tänker jag. Ja. Ja. De hade ju den gamla Septuagintan som var på grekiska, det vill säga Bibeln, Gamla testamentet och sen de nytestamentliga skrifterna fanns på grekiska mycket tidigt, så långt före den latinska översättningen kom till så hade man den på grekiska och den har använts i den ortodoxa kyrkan, alldeles riktigt. Om man jämför dem, det var Erasmus som pratade om att översätta från grekiska till latin. Ja. Ja. Han gjorde också det, men redan Hieronymus år 400, alltså långt före Erasmus, 1000 år innan, hade översatt Bibeln till latin. Och det blev den katolska kyrkans bibel. Så det är klart att när man har både latinet och grekiskan så har man ju två möjligheter att jämföra. Och då växer kunskapen om originalet. Alla bibelöversättningar är anpassade till sin tid och till sitt syfte. Och väldigt få som kritiserar Bibel 2000 har läst vad syftet med den översättningen är. Det står i de statens offentliga utredningar som gavs ut och som skulle styra den översättningen. Så översättarna var inte fria att göra vad de ville. Utan de hade vissa ramar som de måste arbeta inom. Alltså att översättningen till svenska skulle vara på idiomatisk, begriplig, naturlig, nutida svenska. Så trodde de omkring år 1975 att det gick att göra. Men idag vet vi att till och med Bibel 2000 är föråldrad. Och att det krävs ett ännu nyare svenskt språk. Därför att språket förändras hela tiden. Anne-Maj. Jag frågade efter om det var stor skillnad mellan den här grekiska och... Ja. Var det så du frågade? Ja, men han var före mig, så jag... Ja. Men om du talar hebreiska och grekiska,
Ja, jag talar inte, men jag kan läsa och tolka det. Ja, ja. Är det stor skillnad då mellan på det septuaginta det... grekiska? Ja, alltså lägger jag den hebreiska gammaltestamentliga texten här och så tar vi den grekiska septuaginta texten över gamla testamentet där och så latinet här, så är det olika. Jag menar inte att sanningen förfalskas. Jag bara menar att man uttrycker sig på olika sätt. Det är ett annat språk. De talar ändå grekiska. Ja. Skrev man, och du sa att de första evangelierna skrevs i alla fall grekiska. Ja, det gjorde de. Och det var ju det språket som talades i romarriket omkring år 70. Vi säger cirka år 70. Några årtionden före och några årtionden efter. Alltså poängen är helt enkelt den att ingenting låter detsamma i två olika språk. Så det vi säger på svenska som sen översätts till ett annat språk, det blir annorlunda. Det är en skillnad där. Jag menar inte att den är så stor att det förvanskar evangeliet. Men jag menar att när man går igenom läror och dogmer och såna här detaljer i Bibeln, då blir det en skillnad. Och därför så är det värdefullt att kunna gå till originalet. Och kan man inte det, så ska jag strax ge ett litet tips som kan vara bra. Somliga översättningar är gamla. Alltså man kan ju, idag ges ju även Karl XII:s bibel ut från 1703. Men det är bara en lite moderniserad variant av Gustav Vasas bibel. Så ja, varför skulle man ägna sig åt det? Kanske av historiskt intresse. Känsla för svenska språkets historia. Men det är ju inte givet att den ger en bättre bild av innehållet i Bibeln. Säkert ger de översättningar som är mer idiomatiska och korrekta, som har vårt språk i sig, säkert ger de bättre vägledning om innehållet i Bibeln. Men ibland behöver man veta vad som står ordagrant i texten. Och då är det värdefullt att gå till ordagranna översättningar. Och det finns några sådana också på svenska. Helge Åkesson till exempel, som grundade fribaptismen omkring 1880. Han gav ut en ganska ordagrann översättning. Och den kan man få tag på i Sverige. Så vi är inte liksom så illa ställda. Somliga översättningar har gjorts av mycket kunniga översättare. Skickliga översättare som vet vad det är att översätta. Och andra har gjorts av mindre kunniga översättare. Men en sak skulle jag vilja slå fast. Och det är att alla trogna bibelöversättningar förmedlar absolut tydligt den kunskap du behöver för att bli räddad genom tron på Jesus Kristus. Så det finns ingen anledning till oro. I alla översättningar som nu finns ute på fältet i bokhandeln och så får du det som du behöver, den kunskap om Kristus som behövs. Men vill man gå djupt in i bibeltexterna och titta på tolkningar och läror, då är det värdefullt att använda sig av flera översättningar. Man kan jämföra dem. Och man kan också rådfråga kommentarer till bibeltexterna som förklarar ovana saker. Men då får man alltså vara lite försiktig och ha lite kritik. Jag har sett i Bibel 2000 fotnoter som jag tycker är alldeles horribla. Många av dem är bra, kanske de flesta är till stor hjälp. Men det finns vissa som bygger på väldigt ensidiga tolkningar som det inte finns någon som helst stöd för. Så man måste alltid när människor skriver ha en kritisk distans och ifrågasätta. Det är inte skadligt. Men under bön och i tro för att ta reda på frälsningen i Kristus så kan vi vara trygga när vi läser Bibeln, bibeltexterna. Sen en sak till skulle jag vilja säga. Tro inte att du läser en text en gång och att det du då förstår är allt som finns att hämta. Varje gång du återvänder till den texten kommer du att upptäcka något nytt. Bibelläsning är en process som hela tiden är igång. Och man växer i sin kunskap. Jag vet inte hur många gånger jag har öppnat min bibel och läst den. Och kommit tillbaka till samma texter. Och plötsligt så, aha, är det så?
Och har inte ni också upplevt det på samma sätt? Det är en fantastisk upplevelse. Och därför är det viktigt att vi har en rytm och ett slags en vana, en tradition, en sed att läsa Bibeln. Och inte tro att vi vet vad som står där och det finns inget mer att hämta. I bibelöversättningen så står det vad Bibeln säger på svenska. Och i stora drag kan vi enas om det. Men det är när vi vill veta vad som menas med det som Bibeln säger som vi måste tolka Bibeln. Och då uppstår risken att vi blir subjektiva och våra slutsatser går isär. Eller hur? Finns det då sätt att tolka det lästa i Bibeln så att vi minskar risken för att hamna fel? Det är möjligt att det finns ställen som är så svåra att förstå att vi får nöja oss med vi vet inte. Och så får vi lämna den texten åt sidan och låta den stå där tills man en dag blir övertygad om att så här måste det betyda. Men finns det sätt att tolka Bibeln så att vi kan få en större säkerhet i att det här är rätt? Vi är på väg mot sanningen och vi söker den, och med den här metoden att läsa så kommer vi så nära sanningen som det bara går. Ja, låt oss då gå in lite grann på frågan hur vi kan läsa Bibeln. När man tar en Bibel i handen, jag har en Bibel här som jag köpte när jag kom tillbaka till Sverige. Den är ganska tjock. Den går nästan inte in i min lilla brevportfölj. För nu har de lagt in apokryferna också. Det finns både kanoniska böcker och apokryfer. Så är det någon som undrar vad apokryfer är för någonting och vad de gör i Bibeln, så kan vi ju ta det lite senare om ni vill ha några svar på de frågorna. Men när man öppnar Bibeln idag så vet man inte alltid var man ska börja läsa, speciellt om man är ung och just har börjat. En god regel som jag säger är att börja med det enkla och det klara. Och sen arbetar man sig framåt till det som är mer komplicerat och sammansatt och som är krävande. Att börja med Nya testamentet för en kristen är naturligtvis klokt. Och därför att det förutsätter och bygger på Gamla testamentet. Nästan all grekiska i Nya testamentet bygger på hebreiska, semitiska fraser. Och när jag läser min Nya testamentet, då känner jag igen från Gamla testamentet mängder av formuleringar som egentligen inte grekerna skulle ha använt, men som är gammaltestamentligt. Så hela tiden lyser Gamla testamentet in över det nya. Därför att det handlar om Guds verk genom Jesus Kristus. Vill man läsa om Jesus så kan man gärna börja med det kortaste och kanske tidigaste evangeliet, Markus. När man sen går till apostlagärningarna så får man en inblick i hur den kristna kyrkan började och vilka problem de mötte alldeles i början när uppståndelsen var över och Kristus hade försvunnit ifrån dem. Hela tiden så hänvisas till Israel i Gamla testamentet, skapelsen, Guds folk i hela världen. Och rätt snart så står det klart för dig när du läser att Bibeln handlar om Gud. Och att han vill ha en relation till dig och mig som människor. Det är egentligen Bibelns ärende. Och för det syftet har han en plan som han har utvecklat för att rädda världen och ge människan tillgång till hans kraft, till hans liv och till hans planer för vår framtid. Hans mål är att bo ibland oss och vara hos oss och ge oss liv. Du kan läsa om det i Uppenbarelseboken 21, verserna 3-4. Här står lite grann av de här punkterna. Men vi har talat lite grann i förbifarten under de här kvällarna. Och jag tänkte vi skulle fördjupa oss lite grann i det nu. Att ha en biblisk bibelsyn som hjälper oss att läsa och förstå texten. Det är alltså till hjälp att veta lite om Bibeln när man börjar läsa den. Lite grann. Så man inte bara kommer som fullständigt nollställd och öppnar Bibeln. Då är den oftast obegriplig. Och det är det som gäller för journalisterna på Sveriges TV som
aldrig har fått liksom någon som helst bibelkunskap eller orientering. Så när de läser Bibeln så låter det väldigt konstigt. Jag nämnde i min predikan igår att forskare och texttolkare är eniga om att vi förstår en text bara om vi kan sätta den i förbindelse med något som vi redan vet. Forskarna kallar detta för den hermeneutiska spiralen. Och det är, hermeneutik är helt enkelt läran om tolkning. Och det är något som man använder mycket inom juridiken. Man gäller att tolka lagen och anpassa den på människors beteende idag. Men också inom teologin och inom olika delar av vårt liv. När du läser en enskild bibeltext, lång eller kort, så kommer du att gå väldigt långt genom att du ställer in den i Bibelns huvudlinje. Vad säger huvudlinjen om den här texten? Och vad säger den här texten om huvudlinjen? Vad är det jag menar med det? Vad är det för huvudlinje i Bibeln? Det är så att det löper genom Bibeln en röd tråd. Guds plan för människans räddning från henne själv, från lidandet och döden. Och vi har ju redan hört om Bibelns funktion som är definierad i 2 Timoteus 3:15. Den ger dig den kunskap du behöver för att bli räddad genom tron på Jesus Kristus. Och den här huvudlinjen, den har jag sammanfattat här. Guds plan för vår frälsning. Den börjar med skapelsen. Gud skapar världen och människorna. Och här i texten har jag noterat bibelställen, så om du beställer det skriftliga referatet av det här föredraget så kan du se bibeltexterna där. Jag tar inte tid nu att referera till dem allihopa. Till exempel så är sabbatsdagen ett tecken på skapelsen väldigt tydligt. Det är vad sabbaten egentligen handlar om, att den kopplar tillbaka till Guds skapelse av världen. Vidare så talar vi om människans uppror mot Gud och dess följder. Människan går sin egen väg, lämnar Gud, men han lämnar inte människan. Synd, lidande och död blir konsekvensen som vi alla, tror jag, har nog av. Och så griper Gud in. Han försöker på olika sätt att uppenbara sig och sin nåd för människor. Och så småningom väljer han ut Israel som sitt speciella folk. Han hoppas att genom Israel så ska han kunna uppenbara sin härlighet som Gud inför hela världen, inför alla människor. Det var vad judarna egentligen kallades till. Innan många av dem började isolera sig och trodde att det bara var de som var frälsta. Det var ju en missuppfattning. För egentligen hade Gud kallat Abraham, Isak och Jakob och deras ättlingar för att de skulle nå ut med kunskapen om Gud till alla andra folk. De skulle fungera, som Jesaja säger, som ett ljus för hedna folken och leda dem tillbaka till Gud. Det var Guds plan. Och det låter ju som kristendom, eller hur? Att i Kristus går vi ut i hela världen och gör människor till hans lärjungar. Förbundet med Israel sammanfattas i 5 Mosebok 6:4-9 med att Israel skulle älska Gud av hela sitt hjärta, själ och kraft. Och Jesus säger sen i Matteus 22 att på detta bud och budet om att älska sin nästa hänger hela lagen och profeterna. Alltså hela Gamla testamentet är sammanfattat i det dubbla kärleksbudet. Är inte det fantastiskt? Och det är klart och tydligt, det står så. Och det finns inget tvivel om den saken. Och i samma anda så kan vi alltså förstå att Kristus i Nya testamentet och det han säger om Gamla testamentet är en enhet. Hela Bibeln hör ihop. Den uppståndne Kristus är närvarande där 2 eller 3 är församlade i hans namn. Har ni sett den texten? Ja. Den kristna församlingen fostras av att vara Jesu lärjungar, sprida sig och predika evangelium. Och deras liv präglas då av det dubbla kärleksbudet. Så är det någonting som den kristna kyrkan borde vara känd för, så är det kärlek till andra människor. Både de som är inom församlingen, men i synnerhet de som är utanför. Är det så?
Om det inte är så, då behövs en reform. Och vägen dit går genom att läsa Bibeln, genom att be till Gud, genom att vara tillsammans och stärka just den här upplevelsen av Kristus som har ingjutit Guds kärlek i vårt hjärta. I döden vilar människan i väntan på den yttersta dagen, och då skipas rätt, och Kristus hämtar de frälsta till sig för att de alltid ska få vara hos Gud. Det står i 1 Thessalonikerbrevet 4, vers 14-18, och Uppenbarelseboken 21, vers 3-5. Nu har vi nått till den punkten som jag hade tänkt att vi skulle kunna ta en paus, Hans, om vi vill. Men den andra hälften är väldigt lik det jag sa på predikan. Och med tanke på vad du sa här i inledningen så har jag bara en liten, liten praktisk sak som jag skulle vilja ta upp. Och det kan vi göra efter pausen. Tack. Då ska vi göra så att vi, alltså jag hade tänkt att vi skulle ägna oss att repetera lite grann av det som fanns i predikan igår. Och så skulle vi fördjupa oss lite grann på de här punkterna med att läsa bokstavligt, men att också ta reda på tolkningen. Men jag fann när jag tänkte igenom det här idag att det kunde vara bra att vi gick igenom ett enkelt schema som jag använder när jag läser en bibeltext. Och det har varit till stor hjälp för mig. Jag säger inte att det är perfekt. Och jag säger inte att det löser alla dina frågor. Men låt mig få dela med mig av detta. När man tar en text, vilken som helst. Och jag hade tänkt om vi hade haft tid så skulle ni kunna föreslå vilken bibeltext ni ville. Och så skulle vi titta på den och tillämpa de här frågorna på den texten och se vad vi kommer fram till. Men vi får se lite grann hur det utvecklar sig. Man ställer helt enkelt frågor till texten. Och det finns filosofer som en man som heter Collingwood, som var en filosofiprofessor i Oxford. Och han har sagt att man kan aldrig få veta någonting om man inte ställer de rätta frågorna. Och jag tror att det ligger mycket i det. Ställer vi frågor till texten så får texten ge de svar som finns att få. Ibland finns det mycket att säga och ibland säger texten väldigt lite till en viss fråga. Och det beror alldeles på vad det är för text. Man tittar helt enkelt på en vers i Bibeln. Var börjar och slutar texten? Det är viktigt att veta. Vad är det som är helheten i det här stycket som sägs? Så att man inte tar någonting som man rycker ut ifrån sitt sammanhang. Ni vet att det sägs att det var några gamla damer som läste Bibeln. Och här är kanske lite humoristiskt, men de läste Bibeln och fann att Judas gick och stod och hängde sig. En av Jesu lärjungar gick och hängde sig. Och sen slog de upp Bibeln på ett annat ställe. Och då stod det, gå du och gör sammalunda. Och det var ju inte någon särskilt positiv bibelläsning, eller hur? Men det illustrerar hur man ibland kan rycka ut en sats eller en vers eller någonting från sitt sammanhang och hamna fullständigt fel. Och det vill vi ju inte. Vi vill läsa Bibeln så vi förstår den på det sätt som den vill bli förstådd. Och därför är den första frågan, var börjar och slutar texten? Ibland är det väldigt lätt att se. Till exempel i Ruts bok så vet vi ju att det är en bok för sig. Ja, den börjar med vers 1 och slutar med den sista versen. Eller brevet till Filemon. Det är bara ett kapitel. Då är det lätt att se. Men om man går in i Romarbrevet, som är liksom en lång utredning av det teologiska, då kan det vara lite svårare att se var börjar och slutar det här stycket. Ibland talar vi om stycken. Ibland kan det vara hela avsnitt som omfattar flera kapitel. Ibland är det hela boken. Och ibland kan den boken vara ganska lång och omfattande. Så på det sättet så får man liksom en rätt förutsättning för att tolka en bibeltext genom att titta på början och slutet. Sen kan man gå vidare till att se vilka delar har den här texten. Och det är klart, är texten liten så är det ju alltid enklare att tolka den än om det är en väldigt lång text. Men att läsa den på det sättet, är det här en bit för sig? Och vad kommer sen? Och vad säger den där? Och på det viset så får man liksom en struktur för ögonen. Att texten består av olika delar.
Hur binds de delarna sen samman? Är det genom logiska förhållanden, som till exempel om du gör så, så ska du få det? Eller orsak och verkan, eftersom han gjorde på det sättet så hände detta. Eller man kan ha allmänt och speciellt, till exempel om man gör en allmän generell utsaga om någonting och sen följer efteråt en specifik detalj, då betyder det att den här personen förklarar vad han just har sagt med en detalj. Förstår ni? Och man kan också titta på tidsmässiga relationer mellan de olika delarna i ett stycke eller en text. Vad kommer först? Vad händer sen i tiden? På det sättet så kan man förstå ett schema i vad det är som händer steg för steg. Och sen det fjärde är att man går in på att titta på vilka personer som nämns i texten. Det är ganska viktigt. Nämns Gud, Kristus och så vidare. Och hur förhåller sig de till varandra i den texten vi läser? Och på grund av den här analysen som man gör så kan man komma fram till att försöka se hur är den här texten komponerad? Hur har författaren skrivit det? Är det en inledning? Är det en allmän utsaga? Är det en kommentar? Är det ett gott råd? Eller vad är det? Och på det sättet så kan man alltså göra en struktur i texten. Och på den här sista sliden så finns det ytterligare några saker man kan titta på. Vad kan då textens syfte vara? Och där finns det en mening som jag tycker ni skulle ha utan till. Så när ni läser bibeltexten så finns den. Går det bra? Fint. Vem säger vad till vem? I vilken situation, med vilka medel och för vilket syfte? Alltså det är en fras som texttolkare över hela världen tillämpar. Och den kallas för Laswell-formeln. Och sådana som sysslar med medier och kommunikation, också vetenskapligt, har väldigt stor nytta utav den formeln. Vem säger vad? Till vem? I vilken situation, med vilka medel och för vilket syfte? Ställ den frågan till en viss bibeltext och ge inte upp för snabbt. Första gången du gör det så kan det verka krångligt. Du kanske tycker nej, men det här var dumt. Det här förstår jag inte. Det här går inte. Men ge inte upp, utan lämna dina frågor om du känner att det blir svårt, och så kommer du tillbaka den någon annan gång när du är mera pigg och glad och positiv, och du ska se att du så småningom upptäcker hur det fungerar. Och när det här blir någonting som är så vanligt att det går av bara farten, då har du utvecklat dig själv som bibelläsare och har förstått en hel del praktiska detaljer som kommer att vara till stor hjälp. Vad säger min text när jag läser den i detta sammanhang? Vilken är den underliggande principen? Vad säger texten om Guds frälsningsplan? Hur belyser den Kristus som min frälsare? Känner jag mig träffad av texten? Rör den vid någonting som är känsligt, som jag reagerar för, som jag tycker känns obehagligt? Varför det? Har jag inte gott samvete? Är det någonting som jag borde ändra på när jag läser texten? Leder läsningen av det här till en vilja att förändra mig själv och bli en annan människa? Så de här frågorna är egentligen dit man syftar. Det är dit man vill komma, så att bibelläsningen blir någonting som påverkar mig själv och mitt liv. Men här tar man och gör en tolkning av hela texten, och i de första fem frågorna analyserar man den. Så det är analys, slutsatser och så det personliga andliga livet. Det är tre olika steg i 12 olika frågor. Så jag tänkte att jag skulle bara nämna det här till er. Och sen har jag, när jag har undervisat, har jag ofta med mina elever gjort vissa experiment. De fick till exempel, vi skulle testa den här teorin, och vilken text som helst i Bibeln fick de peka på.
Och så gjorde vi det här schemat och gick igenom det. Och min uppgift var då att visa att man kan faktiskt förklara Guds frälsningsplan från varenda text i hela Bibeln. Och till slut gick jag så långt så jag sa till dem att man kan till och med från en banan visa Guds frälsningsplan. Tror ni det? Det kan man faktiskt. Därför att Guds frälsningsplan står över allting. Allt som vi läser och gör har en relation till vad Gud vill med mänskligheten. Skaparen, syndafallet, Guds plan för frälsning, Kristus som ger frid och harmoni och ett hopp inför den nya jorden och framtiden. Så Hans, jag tror jag stannar där. Min tid har väl gått i stort sett. Och nu får vi se vad vi gör. Om det är någon som vill ta ett exempel med en bibeltext så kan vi göra det. Men det kanske finns andra frågor som är viktigare. Och så kan vi återkomma till det här med bibeltolkning en annan gång och gå lite mera på djupet just i den frågan. Ja. Du får nog tala om nu vad du tänker. Ja, okej. En banan. Vad är det? Det är en frukt som Gud har skapat. Gud är skaparen som ger oss alla att äta och mättas av och bygga upp vår kropp så att vi kan tjäna honom. Bananen ger näring till mig. Det är någonting som jag kan odla och ge till andra människor. Och bananen är därför en symbol på att Gud förser oss med det vi behöver. Gud är en som älskar oss. Han är som en far som vill att vi ska må bra. Och därför har han gett oss bland annat bananer för att vi ska kunna växa och utvecklas starkt. Med den hälsa vi då får har vi blivit kallade att hjälpa andra, att dela med oss till andra, att ge bananer till andra människor. Så att de får någonting att äta också, inte bara tänka på oss själva. Ja, alltså så här kan man fortsätta och gå igenom detaljer. Vad finns det för olika näringsämnen i bananen och så vidare. Och så avslutar man med att äta en banan tillsammans. Och så tänker man på den välsignelse som finns av en god Gud som har skapat allting gott för oss. Och vår uppgift att svara med att tjäna honom. Och då är man ju mitt inne i vad frälsningsplanen går ut på. Gud ger oss frälsning för att vi ska tjäna honom. Att vara en Guds tjänare på jorden är något fantastiskt. Att tjäna Gud. Det behöver man inte vara präst för att göra, utan man kan tjäna Gud precis som en vanlig människa. Och föra ut ljus och glädje och ett hopp till människor som har det svårt. Vad säger ni om det? Är det inte underbart? Ja.